I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord. Bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever, rör oss och är till. Vårt ursprung och vårt mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig och ber om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Du är förlåten. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen.
kassetten. Låt oss be. Enhetens Gud, vi tackar dig för vår församling och alla andra församlingar och tackar för människors olika gåvor. Hjälp oss att leva förenade med Kristus. Hjälp oss att vända oss mot världen, till världen och leva där, öppna för varandra. I Jesu namn. Amen. Och nu kommer vi få höra dagens texter som hör till den tionde söndagen efter trefaldighet. Nådens gåvor är det övergripande temat. Den gammeltestamentliga läsningen är från Jesaja 27, verserna 2-6. När Paulus skriver sitt första brev till församlingen i Korinth går han till rätta med en missuppfattning som... Nej, men nu har jag tagit fel introduktion här. Nu får jag börja om igen. Vinet var en självklar del av matkulturen både på gamla och nya testamentets tid. Därför är det inte så konstigt att vinstocken och vingården användes som metaforer. Ofta är det i Bibelns texter en symbol för Israels folk. Och då läser vi Jesaja. Sjung den dagen om den härliga vingården. Jag, Herre, har vård om den. Träget vattnar jag den. Och jag vårdar den natt och dag, så att den inte drabbas av något ont. Jag hyser ingen vrede mot den. Men ger den mig tistel och törne, så går jag till angrepp mot den och sätter eld på allsammans. Eller också tar man sin tillflykt till mig och söker fred med mig. Ja, söker fred med mig. När den tiden kommer ska Jakob slå rot. Och Israel ska blomstra och frodas och frukterna uppfylla världen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. När Paulus skriver sitt första brev till församlingen i Korint går han till rätta med en missuppfattning som sprids i församlingen att vissa gåvor från Gud skulle vara mer värdefulla än andra. Istället betonar han enheten i Kristus. Han ger dem också en bild av hur församlingen ska fungera och den läser vi om i första Korintsbrevet kapitel 12, verserna 12-26. Liksom kroppen är en och har många delar och alla de många kroppsdelarna bildar en enda kropp. Så är det också med Kristus. Med en och samma ande har vi alla döpts att höra till en och samma kropp. Vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Och alla har vi fått en och samma ande att dricka. Kroppen består inte av en enda del utan av många. Om foten säger, jag har ingen hand, jag hör inte till kroppen, så hör den lik fullt till kroppen. Och om örat säger, jag är inget öga, jag hör inte till kroppen,
så hör den likfullt till kroppen. Om hela kroppen var öga, vad blev det då av hörseln? Om allt var hörsel, vad blev det då av luktsinnet? Men nu har Gud gett varje enskild del just den plats i kroppen som man vill. Om allt sammans var en enda kroppsdel, vad blir det då av kroppen? Nu är det emellertid många delar, men en enda kropp. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte, och inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Tvärtom, också de delar av kroppen som verkar svagast är nödvändiga, och de delar av kroppen som vi inte tycker är fina, dem gör vi så mycket finare, och de delar vi skäms för omger vi med så mycket större anständighet, något som de anständiga delarna inte behöver. Men när Gud satte samman kroppen lät han de ringare delarna bli särskilt ärade, för att inte skulle uppstå splittring inom kroppen och för att alla delar skulle visa sig varandra samma omsorg. Lider en kropp så lider också alla de andra. Blir en del hedrad så gläder sig också alla de andra. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna på dagens heliga evangelium. Så här står det skrivet hos Johannes. Jesus sa, jag är den sanna vinstocken och min far är vinodlaren. Varje gren i mig som inte bär frukt ansar han
skär han bort, och varje gren som bär frukt ansar han, så att den bär mer frukt. Ni är redan ansade genom ordet som jag har förkunnat för er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv, om den inte sitter kvar på vinstocken, kan inte heller ni göra det om ni inte är kvar i mig. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon är kvar i mig och jag i honom, bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra. Den som inte är kvar i mig blir som grenarna som kastas bort och vissnar. De samlas ihop och läggs på elden och bränns upp. Om ni blir kvar i mig och mina ord och blir kvar i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Min far förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Liksom fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Bli kvar i min kärlek. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Hör ni? Vad är det här för någonting? Och titta här. Ett litet bi kom hit och satt sig här. Och det är inte vilket bi som helst. Det är fantasins och kreativitetens och trons och tillitens bi. Och det kommer hit för att se sig om det finns en plats i verklighetens kupa för det. Nådens gåvor. Vi får väl säga att ett litet bi, vilket som helst, eller en humla, kan vara en nådens gåva nu så här så... När så många av oss kommer ut ur blåbärskogen med blåa läppar och rosiga kinder och solsken i blick. Så vist är den värld vi lever i ordnat att ett litet bi som en del av oss kanske bara förskräckt och lite nonchalant skuffar undan är central för att vi ska kunna plocka upp blåbär. För att det ska kunna pollineras andra frukter och bär och så. Vi som tycker att vi är så centrala och viktiga, det är vi också naturligtvis. Men det skulle ju faktiskt inte bli några svenska krusbär om det inte vore för de papperslösa pollinerande vännerna som lever sina liv runt oss. Utan dem skulle det inte bli några blåbär. Utan dem skulle det inte bli några frukter. Det är lite intressant tycker jag. Jesaja, det låter som att han får Gud att slå sig för bröstet. Ja, jag sköter om allting. Jag klarar det här jättebra och sånt där. Och så nämner inte Jesaja de här små hjälparna som gör att hur bra trädgårdsmästare vi än är så blir det inte någonting om det, de här små varelserna. Bin, humlor, alla de här små och fåglar och allting. Det blir ingenting om inte de finns, eller hur? Så under förberedelserna här så har jag tänkt på det här att de här små varelserna är otroligt centrala. Vi slår oss ju för bröstet också och tänker att vi ska klara av allting på något sätt. Där är vi ju lika den bild av Gud som Jesaja visar fram.
Den är ju ändå rätt alltså, eftersom enligt biblisk tradition och kristen tro så är ju allt som finns skapat av Gud. Det innebär ju att alla varelser är också skapade av Gud, att allt som finns, hela universum är skapat av Gud och därför äger vikt, och det är viktigt att det finns. Och nu så den här tiden i världens historia så börjar vi ju mer och mer inse att vi behöver se vår plats, vår egen plats. Vad är vår egen plats i allt detta fantastiska och ibland hemska också, som naturen är ju inte bara underbar som vi vet. Vad är vår plats i allt detta? Vi uppfattar ju mer och mer att skapelsen eller naturen är ju en dynamisk kraft som på ett sätt förändras hela tiden men ändå går vidare. Och då tänker jag att profeten Jesaja har ett hett tips. Hur ska vi bära oss åt för att liksom komma in på rätt bana igen om vi missar målet så att säga? Han har ett hett tips. Han säger så här, Jesaja: om vi tar vår tillflykt till Gud och söker fred med Gud, då kan vi slå rot och blomstra och frodas och bära frukt. Vänder vi oss till Gud, tror jag, så vänder vi oss samtidigt till varandra, till allt skapat, och inser att vi ingår i ett större sammanhang som vi inte klarar oss utan. Med Guds hjälp, med människors hjälp och med alla pollinerare och andra varelsers hjälp så slår vi rot i verklighetens hopp. Så återigen, när vi ser ett bi bzz, eller en humla bzz, bzz, så blir det som en påminnelse om nådens gåva. Det finns en värld, det finns en värld. Vi lever i den världen också. Och den världen är en levande process som Gud skapat och satt igång. Och den är också startad i Guds kärlek till oss. Så de allra minsta blir en hälsning från skaparen. Så det är ju alltid spännande med Bibeln. Vi har ju levt med Bibeln i 2000 år här. Och på något sätt alla tider så är det samma texter. Och ändå så ser vi och märker olika saker i texterna. Och vad vi märker mer och mer nu när vi läser texterna, tänker jag, det är att det finns så mycket organiska och dynamiska och levande ord i Bibeln. Som idag till exempel i evangeliet, som vi sjöng ju evangeliet egentligen i salmen alldeles innan. Tänkte ni på det? Det här med grenarna och att grenarna hänger ihop med stammen och stammen hänger ihop med roten. Och det är ju ett fantastiskt sätt hur den organiska bilden får visa hur vi hör ihop med Kristus, med Jesus. Det är en enorm bild. Det är ingen så här byråkratisk relation. Det är en organisk, en sensuell relation. Och mycket riktigt så får ju på slutet av evangelietexten så pratas det rent av om kärlek. Jesus säger: jag älskar er som min far har älskat mig. Och ni ska bli kvar i mig och älska mig och varandra. Och som jag skulle fylla i också, skapelsen, det som gör det möjligt för att vi ska kunna vara här och leva här. Att bli kvar i Jesus hjälper oss att se vårt beroende av nådens gåvor som gör livet möjligt, så att vi förhoppningsvis blir mer varsamma. Ja, ni vet ju, för att det ska bli frukt så behövs det ju de här allra minsta pollinerarna som påminner oss om nådens gåvor. Och återigen, det allra minsta blir en hälsning från Jesus Kristus. Och varför tjatar jag då om det här allra minsta? Jo, det är för att jag ska komma in på epistel nu. Där det står också att alla kroppsdelar är lika värda naturligtvis. Men det är något speciellt med de som inte betraktas som att vara så viktiga. Det är en fantastisk
text som ni hörde. Det här med att Kristus är kroppen på något sätt. Och att rent om man ska ta det allvarligt och djupt det här, så är det så här. Att, vad Paulus säger, så säger han så här. Att, vi är här och vi är väldigt olika, det är helt uppenbart. Det finns barn, det finns gamlingar som mig. Och det finns människor någonstans däremellan. Och den här gemenskapen, här sitter vi och har livserfarenheter olika. Och den här och sorg, glädje, kreativitet, destruktion och allting, det här bär vi med oss in här i gemenskapen. Och Paulus säger att vi alla är Kristus. Det låter ju bara som, något, som en drömmare som jag skulle kunna säga. Men Paulus säger faktiskt så att liksom den gemenskapen är en och vi är alla olika och vi ska inte alls vara samma. Men församlingen och vi rent av vi som är här nu och firar gudstjänst tillsammans. Tillsammans blir vi en gestaltning eller av Kristus på något sätt. För efter att ha räknat upp allt det här med kroppsdelarna så säger han, och så är, eller han börjar med att säga, så är det med Kristus. Jag tycker det är en så underbar bild alltså. Och det bästa är att vi behöver inte göra oss till heller för att vara med i Kristus. Utan det räcker med att vi är som vi är. Det är oftast bäst förresten. Och sen är det ju, det är också en text som betonar att vi aldrig är ensamma. Utan vi tillhör, Gud är med oss, Kristus är med oss alltid. Och jag tycker det är så rörande i episteltexten, för det finns ju några, och jag tillhör dem ibland också som säger, ja men jag hör inte till, för jag känner inte att det duger i vissa sammanhang och sådär. Men i församlingen och i den kristna tron så är det så här att vi duger. Vi behöver inte stänga oss ute för att vi får för oss att vi inte duger, utan vem vi än är och hur vi än är så får vi rum i detta fantastiska mysterium, att vi tillsammans är Kristus. Och för att påminna igen om vad det som är viktigt, lägg märke till det lilla, det som vi nästan inte lägger märke till i vanliga fall. Allt det här som låter lite så här, typ bzz, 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 som en viskning i vårt inre eller något sånt där. Och jag ska nu, det är så här förstår ni, att egentligen skulle jag ha gjort som ni, jag skulle ha suttit här idag jag ska nämligen nu på en pilgrimsvandring som till ända bort till Glasgow i Skottland, och därför ska jag bli utsänd så småningom, men då blev en av våra kollegor sjuk så då bestämde vi att jag skulle predika lite grann här, och då tänker jag gå över lite grann och koppla in det här med nådens gåvor att vandra så att säga. Så jag tänker nämna lite grann om det just nu. Och innan jag säger den så kan jag också berätta att vi kommer gå ut, och idag är det så underbart här väder, så vi kommer att stå ute på kyrkbacken. Och där kommer vi att läsa det budskap som vi bär med oss, vi som går från Svenska kyrkan. Några har redan börjat i Vadstena, men som vi läser upp i församlingar, på torg och sånt där i städer när vi passerar. Så ska ni få höra. Det händer något när vi reser oss upp och börjar sätta ena foten framför den andra. Det är något fantastiskt med att gå eller röra sig. Ni vet, när man ställer sig upp och innan man börjar gå, då är ju faktiskt valmöjligheterna är ju oändliga. Men direkt vi sätter den ena foten framför den andra, då minskar valmöjligheterna. Och det gör det därför att då har vi börjat gå en väg. Står man still så går man inte någonstans. Då står man på plats. Och då blir det ju stillastående. Och så kan det hända ibland när vi får förhöra oss att vi har hamnat på rätt ställe. Och tror att nu är jag här, nu duger det här. Jag behöver inte ta det ena steget framför det andra. Men direkt vi tar ett steg och sätter ena foten framför det andra. Då kommer det att skapas en väg som blir vår väg. Och vägen bär oss. Och det intressanta är att tidigt, de första kristna kallade sig för vi som tillhör vägen, eller vägen bara. Och det är en väldigt fin, en väg är väldigt fint, för det är en trygghet, man har någonstans att gå, man behöver inte kompass och sådär, man vet att det finns en väg. Men det liksom,
Det är inte riktigt säkert när nästa kurva kommer och vad målet är på ett sätt. I en av våra dansmässor, den stora berättelsen som vi har skapat här i dansgemenskapen i Karlstad stift, så citerar vi Jesus när han säger: jag är vägen, sanningen och livet. Och så lägger vi till: och på den vägen är det. Och jag tycker om att tänka att vart vi än går, om man går på pilgrimsvandring till Glasgow, eller om man går hit till kyrkan, eller om man går till Konsum eller Ica, eller om man går till arbetsplatsen, så är det en pilgrimsvandring. Jag har sagt till alla journalister som jag pratar med, eller som har pratat med mig inför det här, att nämn att vardagsvandringen är den centrala vandringen. Det är där det centrala mysteriet äger rum. Det är där världen kan förändras. Och så sen är det bra att några av oss kanske har möjlighet att göra sådana här saker. Och vi går då till Glasgow, för att där har Förenta Nationerna ett klimatmöte. Ni vet, de har det väl varannat år eller något sånt där, tror jag. Och just i år så är det i Glasgow. Nu bzzar biet här och påminner mig om att jag kanske ska sluta så snart här. Och jag fick en sån här inspiration att nu hoppar jag över en del saker här. Och för det är så varmt här uppe. Tack kära bi, tack Gud. Ska avsluta med det här bara. Må vi vara uppmärksamma så att vi inte glömmer bort den djupa tillhörighet vi har till skapelsen och kärlekens Gud. Må vi aldrig glömma att vi är en omisslig del av skapelsen och kärleken. Må vi vara uppmärksamma så att vi hör när Guds allra minsta påminner oss om nådens gåvor. Vi lever ju i en värld som är älskad och skapad av Gud. Må vi vandra här med den ena foten framför den andra, med Kristus i steget, så att vi värnar och når den värld vi alla hoppas, tror på och ber om. Amen. Så kan vi så i glädje och tillit och tro stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmännelig kyrka, de heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Vi ber tillsammans. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, idag börjar vi med att be för oss själva. Vi ber för alla oss som oroar sig för framtiden, som ser bränderna i södra Europa, översvämningarna i Tyskland, Belgien och Asien. Vad är det som händer, Gud? Hur kan vi påverka själva? Hjälp oss att inte tappa modet. Hjälp oss att fästa vår tillit i att du inte ger upp om oss. Att du ger oss en morgondag. Att du har lovat oss en framtid. Men hjälp oss också att inte svika vårt uppdrag. Att vara dina goda förvaltare och medarbetare för skapelsens väl. För våra barns och barnbarns framtid. Gud, vi ber idag för klimatmötet i november i Glasgow. Och vi ber för alla beslutsfattare och världsledare och betydelsefulla tjänstemän som nu förbereder överläggningarna och förhandlingarna där. Men framförallt ber vi för alla människor som på lokal plan och regional plan engagerar sig för världens framtid. Vi ber för enskilda och organisationer. Vi ber för engagerade i Karlstad. Och särskilt ber vi för vår vän och kollega och församlingsbo Hans Kvarnström som ska vandra härifrån Karlstad ända till Glasgow. Hjälp oss att be för Hans, men också för oss själva, så att våra vardagsvandringar, korta och långa, blir tillfälle till reflektion om vad vi kan göra för oss själva och för de minsta ibland oss. Vi är alla delaktiga i den framtid som du vill ge oss. Hjälp oss att verka för den som enskilda och tillsammans. Gud, vi ber för våra systerkyrkor i England. Idag ber vi särskilt för stiftet i Portsmouth och biskop Christopher Foster. Och vi ber för Svenska kyrkan och Stockholms stift och biskop Andreas Holmberg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Jolin, Alva, Cornelis och William. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Mattias Olsson Gombri och Nathalie Jansson som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek, välsigna deras liv tillsammans. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död.
Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Ingeborg Andersson, i en ålder av 96 år, en månad och 15 dagar. Anna Stina Backlund, i en ålder av 98 år, 3 månader och 20 dagar. Karin Margareta Bergström, i en ålder av 93 år och 2 månader. Kurt Ryno Bertransson, i en ålder av 88 år, 9 månader och 18 dagar. Lisbeth Gun Birgitta Björn, i en ålder av 78 år, 8 månader och 27 dagar. Gert Embrett Paul Dahl, i en ålder av 85 år. Eva Margareta Edqvist, i en ålder av 73 år, 4 månader och 2 dagar. Gustav Lennart S, i en ålder av 82 år, 11 månader och 25 dagar. Knut Ronny Grell, i en ålder av 76 år, 9 månader och 27 dagar. Bror Lennart Gustafsson, i en ålder av 79 år, 4 månader och 12 dagar. Knut Olof Karlgren, i en ålder av 99 år, 4 månader och 27 dagar. Erik Bertil Larsson, i en ålder av 96 år, 8 månader och 24 dagar. Sven-Erik Mogren, i en ålder av 84 år, 1 månad och 19 dagar. Ingrid Maria Nydahl, i en ålder av 86 år, 4 månader och 3 dagar. Nils-Erik Stenholm, i en ålder av 80 år, 1 månad och 7 dagar. Och Gun Ingegärd Victorin, i en ålder av 91 år, 11 månader och 11 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Thank you.
som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus, som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. Vid sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du har bestämt. Den natt då Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred och trygghet överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son, här i vårt mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig, i din heliga ande vill vi prisa ditt namn, idag och alla dagar, från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen.
Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och ära, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Av kända skäl delar vi bara ut brödet. Kom, nu är allt tillrätt.
I bröd och vin och i välsignelsen, i sång och musik, i gemenskapen med varandra, har vi tagit del av vår Herres Jesus Kristus. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Låt oss be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått. Tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Fram tycker jag vi ska vara som en så här.
Kom, närmare. Så. Så, sister. Så får du Hans stå där. Hans ska vandra för oss från Karlstad till klimatmötet i Glasgow. Är det inte helt otroligt? Och jag ska nu få välsigna dig. Du ska få den aronitiska välsignelsen. Vi ger honom välsignelsen först och sen går vi ut allihopa. Kom här med oss. Vi gör så här. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. Och all lycka på vandringen. Amen. Amen. Tack för att du går för oss. Och tack för att du sänder ut mig härifrån. Och nu blir det dans. Ja, nu ska vi får det här är en del av gemenskapen. Så Eniken har hittat en underbar postludium här, förstår ni, som är väldigt rytmisk. Och det är bara att följa efter oss sen och ut. Och som jag sa tidigare, så om ni vill så kan ni få lyssna på det vi läser upp när vi kommer till olika ställen. Ja, och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.